Nej! Åh oh, nej, jag hatar den här snön. Det var inte den här snön jag menade, men... Ah! Du är jobbig! Åh oh, nej! Alin! Var inget. Kom igen! Åh, oh, hjälp! Jag har morötter, det har inte du. Ah, har du potatis? Har du ett vapen? Let's go! Let's go! Oh, du försökte... Du får inte... Okej, det var så jävligt. Mer där, hejdå. Det är lugnt, jag kan döda dig. Jag har en... Jag vet inte vad det kallas, men jag kommer döda dig med den. Ja. Minus 1030 300. What? Det har jag aldrig någonsin i mitt liv sett förut. Det är sjukt. Åh, jag håller på att dö. No way. Kommer jag överleva det här fallet? Aline, var är du? Bra. Du är ju här någonstans, jag lovar. Snälla, döda mig inte. Vad har jag gjort det liksom? Jag har inte gjort det någonting. Jag antar att du ser det jag såg. Let's go! Åh nej! Åh! Ja, kom då. Ja. Hoppa, jag ber dig. Det är en sån där spinnlar, jag hatar dem. Eller jo, typ jag är i en grotta. Ganska nära.
67, 68, 69, 80. Åh, hjälp! Oh, jag trodde det där var du. Jag är inte i gruppen längre. Mina koordinater är 1370. Hej Alin! Let's go! Det funkar det. Åh nej. Nej! Kommer dö annars. Nej! Åh nej. Det var inte det jag behövde. Va? Hur tog... Jag blockade! Jag blockade!